Bibeln säger i 1 Johannes 3:18, så säger den att du ska inte älska bara med vackra ord. Sann kärlek visas genom handling. Och just nu så är jag inne på viktiga ord. Och ett av de viktiga orden som finns, det är ordet hjälp. Hjälp är någonting som man bara kan skrika rakt ut när man får panik. Bara, hjälp! Eller så är det ett när man bara sitter så här och bara, kan inte du bara hjälpa mig få in tråden i nålen, för jag ser inte. Det ena, det är väldigt enkelt. Och det andra kanske är lite svårare. Jag vet inte. Jag kan bara gå till mig själv och tänka så här att, när ber jag om hjälp? Det är lite knöligt att önska någon hjälpa mig som inte är på plats, som inte är förberedd tidsmässigt, som inte själva har tänkt att de ska göra det här. Och istället för att då säga mitt hjälp, jag behöver hjälp, så tänker jag att amen, det är inte så viktigt just nu. Jag klarar mig utan hjälp lite till. Det är ingen panik än. Och så skjuter jag lite på det. Mm, så kan jag göra. Jag vet inte hur du gör, men sen finns det andra gånger då jag ber om hjälp 100 gånger. Men de här gångerna när det sitter hårt inne, då vill jag bara skicka med så här att be om hjälp, det är en sak. Men att få ge hjälp, det är också en sak. Och vem är jag att inte tro att någon annan skulle vilja hjälpa mig? Vi behöver alla hjälp ibland. Det innebär inte att jag är svag eller att jag är oförmögen eller klen eller sämre. Det innebär bara att vi är människor och vi är faktiskt skapta för att ta emot hjälp och ge hjälp. För vi behöver varandra. Vi skapar ett gemenskap med varandra. Så att be om hjälp, det säger Bibeln också någonting om som jag älskar. Och det står i psalm 121. Och vi ska läsa hela psalmen. Men den är inte så lång. Det står så här. Jag lyfter upp. Jag ser upp mot bergen. Kan jag vänta mig någon hjälp därifrån? Min hjälp, den kommer ifrån Herren som har skapat himmel och jord. Han kommer aldrig att tillåta att du snavar och faller. För han vakar alltid över dig. Ja, han som bevarar Israel, han sover aldrig. Herren bryr sig om dig. Han står vid din sida för att försvara dig. Solen ska inte skada dig om dagen, inte heller månen om natten. Han bevarar dig från allt ont och räddar ditt liv. Han vakar över dig när du kommer och när du går. Ja, han ska bevara dig för evigt. Min hjälp kommer från Herren. Så vi människor, vi behöver varandra. Men vi behöver också Gud. Och Gud, han lämnar aldrig oss. Och jag tänker att jag ska ta och skicka med en uppmuntran idag. Våga be om hjälp. Våga det och våga vara villig och erbjuda din hjälp till någon annan. Hjälparen, anden i Bibeln som kom på pingsten. Han bor i dig och mig. Och han vet vad vi behöver hjälp med. Bygg en relation med honom. Din hjälp, den kommer förmodligen också från Herren som har skapat himmel och jord. Jesus, jag tackar dig för att du är våran klippa. Jag tackar dig för att du har gett oss hjälparen, anden. För att du vet att vi behöver hjälp. Jag ber Gud att du ska hjälpa oss att våga be om hjälp och att ge hjälp. Att inte se ner på något av dem eller förmera något av dem. Utan förstå att vi skapade till varandra. Jesus, tack för att du är med oss idag.
Hjälp oss att hjälpa och att be om hjälp. I Jesu namn. Amen.